Varmt välkomna hit och det är jättekul att se så många personer här. Mitt namn är Maria Norberg. Jag heter Maria Pavola. Och vi kommer från Teknikkvinnor. Och vi är så himla glada över att få ha det här samarbetet med Teknikföretagen. Men vi är inte de enda som är här idag, utan vi har med oss en fantastisk panel. Och där har vi Claes Wåhlberg som är vd för Teknikföretagen. Maria Brittonbrick som är HR-chef på ABB Sverige. Tord Hermansson som är biträdande forskningschef på Volvo Car Groups. Och sen så har vi Jonas Gustafsson som är vd på ÅF. En stor applåd tycker jag vi börjar med. Hur många här inne känner till Teknikkvinnor? Nästan alla. Kul. För er som inte riktigt vet vad det är så är det inte så konstigt. Det är ett nätverk som grundades för 9 månader sedan och snart är vi 25 000 medlemmar. Vi ska inte bli så långrandiga när jag kommer att prata om Teknikkvinnor, utan det kommer vi finnas kvar här efteråt om det är så att ni har några frågor. Men för att berätta lite snabbt vad vi tycker är, varför vi tycker Teknikkvinnor är så viktigt, är för att det bygger broar mellan generationer och åldrar. Mellan de som inte har börjat plugga på universitet ännu. Mellan de som pluggar på universitet och vill ut i arbetslivet. Så skapar Teknikkvinnor en plattform där man får ställa frågor, högt som lågt. Där du kan få förebilder som du kan relatera till. Och där du kan få inspiration 7 dagar i veckan, 24 timmar om dygnet. Så hugg tag i oss om ni har några fler frågor. Vad gör vi här idag då, Maria? Ja, vad gör vi här ikväll? Det undrar ni också. Vi är här ikväll för att vi ska prata om hur vi tillsammans kan bygga innovativa, lönsamma och jämställda företag. När jag ändå har er alla här så vill vi passa på att flagga för att om 12 timmar klockan 08.00 imorgon så är vi här igen. Fast då har vi fokus på utbildning istället. Då kommer vi prata om hur vi får fler flickor att välja teknik redan i skolan. För vi vet ju att det är där det måste börja egentligen om vi ska få någon långsiktighet i det. Men ikväll håller vi oss... Ja. Det var det fler som tänkte. Spontana applåder. Många som kommer vara här imorgon bitti, kul. Men ikväll håller vi oss i arbetslivet. Så. Ja, och tänkte börja med att släppa fram Claes Wåhlberg. För vi är ju nyfikna på Teknikföretagen. Vilka är ni och vad gör ni för någonting? Precis, nu undrar ni kanske varför det står Industrin tar matchen bakom här då. Och då är det så här att Teknikföretagen är organisation, arbetsgivare och branschorganisation för den svenska högteknologiska industrin. Engineering industry som det ska heta på engelska. Vi har ungefär 300 000... Nu ringer min telefon också, det skulle den inte göra. Nu säger jag fel saker, så den tar vi bort fort som ögat här. Så. Och det som vi gör, 300 000 medarbetare i våra medlemsföretag med ungefär 1500 miljarder i exportverksamheten. En tredjedel av den svenska exporten står våra medlemsföretag för. Vi har 4 000 medlemmar. Men det är inte hela industripacken. Inom svensk näringsliv så finns det ytterligare 12 förbund som representerar industrin. Och det är den gemensamma bodyn som är Industrin tar matchen. Så vi går fram på det sättet. Men vi är alltså mer än hälften och de som därigenom får ta täten i industriell utveckling i olika frågor. Tack, Claes. Jag tror att vi är redo att dra igång det här panelsamtalet. Så publiken, är ni redo? Ja! Panelen, är ni redo? Jajamensan. Ja. Maria, är du redo? Jag är jätteredo. Eftersom att Claes redan har värmt upp strupen så får du börja med att svara på första frågan som sen resten av panelen kommer få svara på också. Det är en fråga man ska kunna prata om i flera timmar, men vi kommer vara så generösa att ni får 30 sekunder var att svara på första frågan som lyder: varför är det viktigt att jobba med jämställdhet och inkludering? Det är viktigt att jobba med jämställdhet och inkludering därför att för våra medlemsföretag som står som sagt för en tredjedel av exporten och 50% av det som genererar intäkter till välfärd och konkurrenskraft för Sverige så är det oerhört viktigt att vi får de allra bästa som vill jobba i industrin och skapa den kraften framåt. Vi kan inte exkludera halva gänget på det sättet. Därför är det oerhört viktigt att alla känner sig laddade i det. Och då är det nog så att tjejer har lite längre till industrin än vad män har traditionellt haft. Det är därför vi hejar på alla initiativ som pekar på en förstärkt närvaro av kvinnor i olika roller, olika åldrar i industrin. Tack.
Han har sagt mycket på 30 sekunder. Maria. Jag ska ta vid nu då. Ja. Tack Claes. Nej, men alltså jämställdhet och inkludering är bara superviktigt för att det skapar lönsamma och konkurrenskraftiga företag. Så är det bara. Och det blir så mycket roligare att jobba när vi har liksom en mångfald, vi har balans. Och då pratar vi, nu pratar vi idag om jämställdhet, kön. Men jag vill ju också liksom ta ett större grepp faktiskt kring inkludering generellt. Att det blir mycket roligare att jobba då. Mm. Och det blir mer kreativt, mer innovativt. Och vi utvecklas allihopa som individer, som organisation, tror jag. Tack, tack. Maria. Tord? Ja, ingår det andningsuppehåll på det? Oklart. Ja, på 30 sekunder kan man ju... koka ner den här frågan till, eller till ett enda svar, och det handlar om just lönsamhet och pengar. Om man tittar på fordonsbranschen, hur försäljningen förändras över tid och det faktum att kvinnor får större del i den ekonomiska utvecklingen i världen, det vill säga fler kvinnor har egna pengar att köpa bilar för, så blir de en betydande faktor i faktiskt hur vi utvecklar och säljer våra produkter. Så att av det skälet finns det en ren affärsdrivkraft i att påverka detta. Sen är den andra delen av svaret att det blir jävligt mycket roligare, eller mycket roligare och en bättre arbetsmiljö om man gör det här mer uppdelat. Tack så mycket. Ja, då ska jag fortsätta på samma tema. Vi vet också att jämställda företag och blandade grupper producerar bättre och levererar bättre. Och jag jobbar inom industrin i 20 år och jag vet att det är så. Jag har sett strukturer på ett bolag som jag jobbade på tidigare, på Sandvik till exempel, när vi fick in fler kvinnor i liksom väldigt mansdominerade grupper, att det blev bättre. Det blev bättre klimat, det blev bättre leveranser och man hade roligare. Så att, och på OF så är det en jättestor fråga för oss. Så det finns en otappad potential också, tror jag, att lyfta fram fler kvinnor. Tack. Vad härligt att vi alla är överens. Fantastiskt. Vi tycker om att vara praktiska. Så därför tänkte jag att Jonas, du ska få prata lite till. Och nämligen svara på hur jobbar ni med jämställdhet och inkludering i praktiken på OF? Vi jobbar på flera olika sätt. Och OF har ju profilerat sig som ett företag som vill mycket när den här frågan. Men vi har fortfarande mycket kvar. Vi har ungefär 20% kvinnor inom vårt företag. Och vi har ett mål att komma upp till 30% redan 2020. Så vi har mycket kvar. Det är klart, då kan man snacka mycket om att det finns färre tjejer som studerar till ingenjörer. Men vi har sagt att vi ska göra vad vi kan då, så vi jobbar både med vår liksom, så att säga, basplatta, allt ifrån vilket ledarskap vi bedriver, hur vi ser när vi rekryterar, hur lätt är det för en kille att rekrytera en kille. Så liksom utbilda och medvetengöra hur vi jobbar med inkludering och jämställdhet. Sen har vi lite olika, vi har skapat lite olika nätverk. Vi försöker ha kontakt med yngre tjejer som precis ska börja jobba. Vad tycker de är viktigt på ett företag idag? Vi vet att den generation som kommer i högre grad vill jobba med saker som betyder någonting. Och hur kan vi liksom möta de sakerna? Det tror jag är skillnad mot när jag gick ut. Då ville jag börja jobba på ABB faktiskt. Men så att vi jobbar både med liksom nätverk, försöka lyssna in vad som behövs och att vi ser till att vi har bra struktur i vårt liksom långsiktiga arbete. Tack så jättemycket. Tack. Det är många applåder här. Har ni någonting som ni skulle vilja tillägga som exempel på hur ni jobbar med jämställdhet och inkludering? Nej, från ABBs håll ska vi säga, det är väl liknande som OF beskriver, Jonas beskriver här. Vi har lika urusla siffror, jag vill säga det, att det är uruselt. Vi är 22% kvinnor på ABB Sverige och 22% kvinnliga chefer. Så det är klart, där har vi liksom kommit en bit på väg, men det är för dåligt. Vi har också satt ett mål 30% 2020. Mm. Men nu stretchar vi oss och säger, alltså, varenda rekrytering så ska, alltså, vi ska se till att det alltid finns kvinnliga kandidater. När vi tar in och tittar på rekryterings, hur många vi har rekryterat under året, så ska 50% vara kvinnor. Punkt slut. Vi jobbar också mycket ute i skolorna i yngre åldrar, alltså redan ut på grundskola, för att visa och attrahera för tekniken som ni var inne på också. Det är jätteviktigt. Ta fram förebilder såklart som kan också visa på hur det är att jobba inom tekniken som kvinna. Viktigt. Vi har en del
program som riktar sig till ingenjörsstudenter och studenter generellt såklart. Men vi jobbar ju också väldigt mycket internt och jag tror på det här. Det kan också tyckas förlegat, men kvinnliga nätverk behövs. Mm. Jag önskar att vi inte skulle behöva det, men som det ser ut idag i de strukturer vi har så behöver vi kvinnliga nätverk. Och vi ser att de program som vi driver internt med kvinnliga nätverk, det gör skillnad. Mm. I princip 98% av alla de som har deltagit i ett kvinnligt program på ABB har fått en ny position. Och då pratar vi om en position där man har liksom tagit ett kliv på något sätt då i, och utvecklats. Mm. Mm, tack. Ja. Bra. Det här är förstås ingen ny fråga och vi har ju drivit, som säkert alla här har gjort under lång tid, försökt få till förändringar på något sätt. Det som vi gör som är likt er och försöka då anställa och få till förebilder på ledande positioner. Och jag tycker vi har varit relativt framgångsrika de sista åren. Att vi, om man tittar på produktutvecklingsverksamheten, på 2 av 4 av de stora utvecklingsenheterna så har vi kvinnliga chefer idag. Och det ger oss en väldigt bra utgångspunkt i att peka på goda exempel. Och precis som du säger, kvinnor har lite lättare att anställa kvinnor. Och när vi får dem på plats så kan vi, så följer vi upp det med att skapa mentorprogram och annat. Så att vi liksom ser till att de som står på tröskeln att ta beslutet att hoppa på en sån karriär, att de liksom känner att jo, men det finns ett stöd i företaget för att det är rätt och viktigt. Sen är vi ödmjuka inför att vi har en lång tradition som ser ut som den gör. Vi har kanske då nått lite längre. Vi har också 22%, om man tittar globalt så är det 22% kvinnor i organisationen, men vi har 28% som är kvinnliga ledare. Så på det sättet har vi kanske då nått lite längre. Vi har satt 35% som mål till 2020. Men för att spetsa det så har vi 35% kvinnliga ledare, men vi ska också ha 35% internationellt mångfald i ledarskapet. Så det har vi satt som till 2020, vilket naturligtvis är otroligt ambitiöst. Och tittar man på fordonsindustrin totalt sett, om vi skulle klara det, då ligger vi väldigt långt före våra kollegor, vilket ju är en extra drivkraft såklart. Men vi, som sagt, vi är ödmjuka inför att det här tar tid och vi kommer från en struktur som ser ut som den gör. Nu står jag här och pratar om jämställdhet i mörk kostym 50+. Och det betyder att vi behöver ha hjälp av andra organisationer som er, alltså partnerskap med organisationer, nätverk och andra företag som då kanske jobbar med det här på ett annat sätt för att få in impulser och stimulanser och förslag på hur vi ska göra med detta. Så det jobbar vi väldigt aktivt med, skulle jag ändå påstå. Tack så mycket. Vi ser fram emot att se vad siffrorna är 2020. Precis. Ja, det är inte så långt dit. Nej. Men när vi ändå pratar om mål som man sätter upp, så vill jag ställa frågan till dig, Maria. Mm. Du nämnde lite grann vilka mål ni har med siffror till 30% till 2020. Mm. Har ni fler mål och vad ligger bakom målen? Varför har ni satt just de målen ni har satt? Nej, men jag tror generellt att ska man göra en förändring oavsett vad det handlar om så måste man sätta mål. Alltså, de måste följas upp också för att annars händer ingenting. Så är det nog i liksom all typ av initiativ eller program man vill driva. Och jag tror att vi var lite för trubbiga att sätta ett mål på liksom övergripande nivå i en stor verksamhet med 8-9 000 anställda. Då är det också svårt att det händer någonting. Så jag tror att vi har brutit ner dem. Vi har ju verksamheter som har 35-40% kvinnor såklart. Mm. Och där kanske man ska jobba med andra frågor. Där kanske man ska sätta mål kring. Till exempel har vi mål på att få in fler nyexade. Vi är också alldeles för dåliga på att ta in unga direkt ifrån högskola och universitet. Utan vi i princip efterfrågar 10-15 års arbetslivserfarenhet i de roller vi lägger ut, vilket är helt orimligt såklart också. Så att vi sätter mål på väldigt många olika delar för att jobba med mångfald ur ett större perspektiv. Men jag tror att det viktiga är, och som vi faktiskt, om man ska vara lite transparent och se sig själv i spegeln, är att vi bröt inte ner målen tillräckligt tydligt ner för en sån stor verksamhet för att man verkligen aktivt börjar jobba med så att det händer riktigt. Och sen handlar det om att följa upp. Vi följer upp nu varje ledningsgruppsmöte. Så får man som affärsenhetschef stå och visa hur det ser ut. Och det är ju, syftet är ju att det ska bli någonting positivt av det. Men det ställer ju också krav på att det faktiskt händer någonting. Mm. För det är någonstans där det måste hända. Det sker inte här uppe i någon form av strategi eller policydokument.
utan det måste ju vara i det aktiva arbetet när man rekryterar och när man tar in. Mm. Vi har pratat om varför det är viktigt och hur, exempel på hur ni jobbar med jämställdhet och inkludering. Vi har också pratat lite om mål nu. Men vilka problem eller vilka utmaningar och hinder är det som ni möter som organisationer när ni jobbar med jämställdhet och inkludering som gör att det kanske inte går så fort som man vill att det ska gå? Jag tror att det finns två sidor av det, eller sätt att se på det. Det ena är, som jag redan varit inne på, den interna strukturen och som en historia som vi kommer ifrån. Det tar tid att få till attityd och som förändringar internt företaget. Men sen måste man titta också på hur alltså rekryteringsunderlag, alltså det är ju så att det här är inte bara en fråga för industrin och för vår, utan det ser ju mångt och mycket likadant ut i universitet och högskola, vilket betyder att man kanske behöver backa ännu längre ner i åldrar för att liksom på ett annat sätt angripa frågan och jobba med attitydförändring. Så att vi måste liksom ge med, så att det är ett av hindren att faktiskt komma speciellt på ledarskapssidan. Så vi kan inte stretcha målen utöver vad som faktiskt är realistiskt. Så att jag tror att det är i någon mening ett hinder att tillsammans med högskolor och universitet hitta program och liksom någon sorts marknadsföringskampanj där vi kan göra att ner på grundskolenivå för att göra det här mer levande. Så. Jag skulle vilja säga också, anknyta till vad du sa Jonas, du pratade om att ni jobbar med att utbilda internt, och jag tror också det, jag menar, det finns ju norm på något sätt också i samhället, vilket gör att det stöter ju vi på också, att det är många kvinnor som inte heller vill ta till exempel vissa positioner, för man känner sig mer utsatt, och vi vet också att kvinnor idag kan också bedömas mycket hårdare än män för samma typ av liksom roll. Och det är nog inte något unikt på ABB, det tror jag vi kan vittna om att det ser ut så. Och då kan man också kanske, där behöver vi också jobba som du säger då med utbildning, medvetandegöra, hur tittar man på det här med prestation eller vad bedömer man som det här har skinn på näsan och allt det här floskerna som vi pratar om, som oftast blir något negativt när man lägger de orden för en kvinnlig chef till exempel. Det är i alla fall min bild, och där behöver man ju utmana i den dialogen. Jonas, vilka utmaningar möter ni? Ja, nej, men jag vill knyta an till det du sa som ni ska prata om imorgon också, det här med utbildning. Ja, vi gjorde en undersökning på OF i fjol med Demoskop när vi frågade 14-åringar, och då kom man fram till att ungefär lika många killar och tjejer gillade naturvetenskap och naturvetenskap och matematik. Men tjejer var generellt sett tveksamma till ingenjörsordet och teknik. Samtidigt var det många, så över hälften av alla tjejer gillade innovation och utveckling. Så någonstans måste man nog börja med när man liksom rekryterar in till gymnasieskolor också. Jag har själv en tjej som nu har valt till gymnasiet, och hon ska gå ABB gymnasiet i Västerås. Men hon säger till mig, jag måste väl inte bli ingenjör då pappa. Så någonstans är det här ingenjörsyrket som man måste förklara hur fantastiskt det är. Så stora, för på att vi jobbar ju både med industrifrågor men också mycket samhällsbyggnad som är lite nytt för mig. Men det är ju ingenjörerna som ska lösa de stora globala utmaningarna i samhället. Klimatutmaningarna, urbaniseringen, ytterligare 3 miljarder ska upp i medelklassen. Det är jättestora, fantastiska frågor som ingenjörerna ska lösa. Och det tror jag man måste berätta. För liksom, när man frågar många tjejer, vad vill du jobba? Jag vill jobba med någonting som betyder någonting. Jag vill jobba med hållbarhet. Jag vill jobba med miljö. Och det är exakt det är. Elektrifierade bilar, smarta ABB-lösningar. Och det måste komma fram på ett bättre sätt. Då tror jag att vi kommer få ännu mer tjejer som vill jobba med teknik och söka sig till industrin. Tack. Kanske ska skrota ordet ingenjör. Ja. Claes, vill du tillägga någonting? Nej, inte mer än att jag kan ju köpa det. Vi känner ju igen det här från kompetensförsörjningsrapporten som vi gjorde. Just att den tveksamheten som framförallt ungdomar, killar och tjejer, samma ålder, samma resultat. Men när man tittar på en tjej som har då kanske på en tenta, är det ett prov då, 7 av 10 rätt, va? Ja, det är man ju inte riktigt bra. Va? Men killen som har 4 av 10 rätt, va? Det var ju nästan hemma. Så då är det lite olika sätt hur man tar de här frågorna på. Och det tror jag, där finns det mycket att jobba i en värderingsgrund. Sen också så ligger det ju i den generationen jag tillhör och de som har varit igenom en sväng. Vi måste ju bli bättre på att kommunicera. Vad är det innebär idag? Samhällsbyggnadsutmaningarna. Vad finns det för möjligheter här då? När man väljer en inriktning. Därför att det är ju inte där man börjar, utan det är vilka steg man tar under resans gång då, som är spännande. Och det är ju det som är roligt med att jobba inom industrin. Man har hela perspektivet och hela möjlighetsbanken. Och det försöker vi jobba med. Tack.
Och lite grann, vi ska strax börja avrunda, men lite grann det här som du var inne på, Maria, innan med prestation. Jag menar, det är väl ingen överraskning för någon här att män generellt tjänar bättre än vad kvinnor gör. Och då undrar vi, eller den här frågan kommer faktiskt från Teknikkvinnorna, just att hur ska ni som företag jobba för att man ska bli bedömd på sin prestation? Att det inte ska spela någon roll om jag är kvinna eller man, utan att det jag presterar som är avgörande. Är det någon som vågat ta den? Nej, men jag kan ta den och knyta an till det jag sa innan. Ja. Det är klart att vi som alla bolag bör göra, jobbar med lönekartläggning och analyser och så vidare och titta på det. Vilket är jätteviktigt, såklart. Men sen kommer man in på det här att lön är ändå kopplat till en prestation. Så är det ju. Och det är viktigt att det är så också. Att det är klart, ju mer och bättre du presterar, desto mer ska du också få ersättning för det. Men då kommer vi tillbaka till det här då. Hur bedömer man prestationen? Och där tror jag det är där vi har jobbet att göra. Att börja verkligen utmana det och titta på det. Och inte bara nöja oss med att lönenivån är rätt bara för att den här kvinnan skulle prestera sämre kopplat. Och då kommer vi in på beteenden, tycker jag. Egentligen det är det jag möter, att man egentligen utmanar mer. Alltså ett kvinnligt beteende kopplat till ett manligt, så att säga. Nu är jag ensam kvinna just kopplat till det här, så ni får väl utmana mig med män. Men jag hoppas att jag talar liksom för en samhällsfråga generellt och inte från mig själv som kvinna, utan snarare hur vi ser på det här. Jag tror vi är tillbaka till liksom det vi sa inledningsvis, att inte bara ha förebilder i ledande positioner som är kvinnor och liksom på det sättet attraherar andra att ta samma steg, men det är också kopplat till detta, alltså om man har en ledningsgrupp som är mer mixad, mer jämställd, så är det klart att du får ett annat perspektiv på hur lönebildningen ser ut i företaget. Det är ju inget tvekan om det. Sen vill jag ändå påstå att vi har jobbat ganska mycket med liksom att rätta till de strukturella fel som finns. Sen klart finns det ju en eftersläpning och det finns mycket arbete att göra. Men den är ju i alla fall en väldigt tydlig, väldigt konkret punkt som företaget och HR-organisationer och annat kan jobba med. Så. Vill du tillägga något, Jonas? Nej, utan jag håller med vad du säger. Och vi jobbar nu för att rätta till det du säger. Och vi håller på att utbilda alla våra chefer i liksom hur man sätter lön och hur man ska tänka för att komma bort från den eventuella fel som finns. Men vi har nog en väg kvar att gå. Men vi är definitivt på väg mot någonting mycket bättre. Mm. Och vi ser fram emot att följa er, som sagt. Nej, det är uppföljning på detta. Vi är som sagt jätteglada för att vara här idag. Och samarbete med Teknikföretagen är vi väldigt tacksamma för. Jag hoppas att ni tycker att det har varit givande. Och jag tycker vi avslutar med en stor applåd till våra fantastiska paneldeltagare.